God morgon! Då är vi äntligen ute tillsammans igen. Det var länge sedan, ja, faktiskt. Så att, ja, det blir gäddfiske. Efter höstgädda. Jajamän. Hoppas vi i alla fall. Vet vi inte än. Vi får se. Det kommer blåsa lite idag, så vi får ursäkta redan nu om det kommer vara lite vind i mickarna eller lite störande brus. Men vi kommer gå igenom gäddräsen. Vi är den med oss ut idag. Den nya som är renoverad och fin. Vi kommer gå igenom lite utrustning och annat inuti båten. Men jag är riktigt taggad på att dra ut. Jag också faktiskt. Nu kör vi. Let's fish! Och det är 80, det är 90, det är 100. Han är tjock som fan alltså. Sådär då har vi kommit ut, första stället. Det är en liten gryntopp här, vi har hittat en hel del betesfisk och lite större individer på ekolodet. Just nu så ser man att det står faktiskt en gädda rakt under båten. Det gula här, det visar att det är en större individ som rör sig rakt under ekolodet just nu. Jag kommer börja med en AB Beast Twin Tail i 18 cm. Kommer veva hem den här riktigt sakta, det är därför jag har sagt kroken på ryggen. Då kan jag nästan släpa den här i botten om jag nu vill det. Eller bara veva hem den riktigt långsamt. Så jag tycker vi tar första kastet. Let's fish. Så mitt val att starta dagen med en wolfskik i abborrefärgen. Jag kör en rasselkammare bak och en i mitten av betet så att den ankar så. Och även i tailen. Riggad med en stinger från JM Riggs. Och även två päronblyn. Varför jag väljer två också är för att de ska kunna slå emot varandra lite och låta. Annars kunde jag valt en 10 grammare direkt, men jag valde 2,5. För att jag vill tynga ner betet ganska mycket, för att jag ser att betet, vi ligger på 6,5 meter nu. Och betesfisken står ganska djupt och även de större individerna står också lite djupare. Så att jag vill få ner betet lite. Så får vi se om det hugger något. Det vet man ju aldrig. Men nu är jag taggad för att köra igång, så ta första kastet. Så att, min första, jag sa precis, jag kan väl få en liten i alla fall så jag får känna någon fisk. Och det fick jag. En liten alltså. En väldigt liten, men väldigt mycket igla på sig har han. Så att de står och trycker, även de små. Han får gå hem. Macrubber i makrill. Så nu hoppas vi kan få en till. Nästa. Jag kan inte svara riktigt. Ja, lite bättre, han går upp ytan dock. Åh, den är ganska fin tror jag. Lille vän. Han bara, han gör ingenting gör han inte. Nya McKelly. Sådär, gädda nummer 3 i båten. Dagens största också. Men ja, vad roligt. Han ska få simma hem med hela vännen. Han var galen. Yes, slänger på en rödsvart MacRubber. Nytt gummi, så hugger i den här så kommer jag se direkt om det blir något tandmärken. Förhoppningsvis så missar de ju inte krokarna då, utan den sitter klockrent i käften. Men man vet ju inte om de är kinkiga här på hösten. De borde ju egentligen vara vrålhungriga här nu innan vintern kommer och bara sluka allt de har i sin väg.
Men ja, vi har kört på här ett tag, inte hittat fisken riktigt som vi vill, eller huggvillig fisk. Så vi ska åka till ett annat ställe här snart. Ta ett kast till här. Sådär då klev det på en rackare här. Kör en Makelli. Vevade ner den. Oh, nu passerar vi ett bra betestim. Jag vet inte om vi ska slänga ner ankaret lite snabbt där bakom dig, Linus. Den här följer ju också bara med. Vad är det för djup? 5. Störst idag tror jag. Den är nog snarlik din. Du, nu har vi... Ja, vi försöker lägga ankaret. På den lilla Makelli. Ja. Sådär då. Så ser den ut. Dagens största. Det är ingen jättefisk, men det är kul i alla fall att det hugger i lite grann. Vi vill fånga fler av de här och de kan ju bara bli större nu. Släpp tillbaka den. Hugger, sen gör de liksom ingenting. Störst idag är det garanterat. Inte så stor. Han sitter väldigt löst här ser jag också. Så det här. Usch. Han är tjock som fan alltså. Den här buk. Han sitter och äter någonting annat. Här hör ni. Det är stenhårt här. Det är så här de ska vara på hösten. Feta. Sådär då, ska de simma hem. Störst idag, sjukt roligt. På återigen en Makelli. I den stora varianten, 17 cm. Så att, ja, tar vi en längre sån här som är så här tjock faktiskt. Sådär ja. Gädda nummer. Nu är hösten här och jag tänkte gå igenom lite, eller mina tre favoritbeten jag kör med på hösten. Det första är en Mactail med Big Tail, där jag kör tailen neråt för att den ska gå lite djupare. Den här gillar jag att fiska långsamt, det går även bra att tynga ner den. Så att Mactail med Big Tail, ett av mina favoritbeten på hösten. Nummer två, Vestin Swim. Det här är den stora varianten, men jag kör mycket även den lilla varianten. Jag går och fiskar dem sjukt långsamt. Veva hem dem, låter dem hänga bara i sidled. Otroligt effektivt har det varit på hösten. Så att, bete nummer två. Bete nummer tre är en Macrubber. Just den här färgen är Zombie Perch. Har funkat väldigt bra nu sista halvåret för oss i Letfish Movies. Men Macrubber överlag i olika färger. Även Macrubber Pelagic. Har varit sjukt effektivt på hösten. Tynga ner dem, kasta dem över betesfisken. Sen sitter edan där. Så att det är mina tre tips om höstedan. Så att ut och ta dem nu. Allvarligt va? Nej. Men det var nära. Det var ruskigt nära. Där smackar det i. Där smackar det i alltså. Den känns ju tyngre alltså. Ja men alla har gjort det. Ja det har ju faktiskt. Nu följer den bara med. Ja, första hugget och de 10 första huvudskaken var ju ändå. Ja jag vet inte. Jag vågar inte säga för mycket alltså. Nej. Man har gjort det för många gånger. Ja.
Man står där och det är 80, det är 90, det är 100. Men det är det nog fan inte. Men nu är han väldigt lätt. Och nu följer han bara med. Han var så god. Ja, den är liten. Så där ser den ut. Det var ingen 80-fisk den här gången heller. Men det var en riktigt rolig fight. Stenhårt hugg. Och huvudskakningarna var ju brutala. Så den vill ju slakta det där betet. Men det är kul i alla fall. En sjätte fisk upp i båten. Ska få simma hem nu. Tack för en god fight. Bye bye. Nu kör vi vidare. Sista timmen. Måste du börja hugga på lite här nu. Så vi blir nöjda med dagens fiske. Gäddslem. Precis när du kastar ut det. Ja, ja. Långt kast. Ja, lite. Börja beva. Ja, du ser. Propeller. La propellos. Men de är här på jättemotor som levererat det. Ja, ja, ja. De har ju levererat. Det är helt sjukt. Nu står vi och kör samma färg. Bara för att sista timmen vill vi ha fisk. Jag hade tänkt att du skulle kunna släppa lite lätt. Men icke. Ah! Det fick jag med. Ah, rakt i tummen. Kasta igen. Ja, en liten plutt igen. Om du håller fram lite mer så ser han stor ut. Så perfekt. Åh, jävlar. Täcker hela ansiktet. Ser ja. Ni vad tjock den är? Huvudet är ungefär lika stor som din hand. Så. Och att alla utom två fiskar på Makellin. Och det vi gör är egentligen att kasta ut den bara. Vi var hem den monotont. Och är lite grundare då gör vi en paus så betet åker upp lite. Det är ett flytande bete. Så är det lite grundare så låter vi den flytta upp lite och sen börjar veva igen och sen upp. Så, men är det lite djupare som det är här, då kastar vi bara ut en fiskare monotont. Jag har inte gjort några pauser alls nästan, det är det som har funkat bäst. Bara helt monotont, veva bara. Så det är roligt. Det rasslar otroligt mycket. Där huggde i, men det skulle lika kunna vara en stock eller en träbit för att de hugger. Och sen är det som att veva hem en... Ja, ingenting. En träbit. Ja. Ja, det är sjukt alltså. Jävla tråkigt alltså. Det är kul att det hugger, men sen gör de ingenting. Ja, ja. Sånt är livet. Kul med fisk. Min fisk nummer 4. Fredrik är uppe i 5. Oj, han släpar in den i båten. Jag tror att vi kanske kan släpa hela vännen. Yes, tänkte jag gå igenom lite vad vi har för utrustning här i båten. Vi börjar med Lowrance ekolodet, hook, reveal, 7TS. Har funkat klockrent, sidescan, downscan och 2D-lod. Det funkar klockrent till att hitta betesfisk och de strukturer som vi oftast letar efter när vi är ute och fiskar gädda eller abborre. Just för idag så har vi hittat väldigt mycket betesfisk och gryntoppar där vi har stannat till och kastat av lite snabbt. Och ja, på de ställen har det faktiskt stått lite gädda också. Det har gett lite utdelning. Men så ser det ut med ekolodet i alla fall. Jag tänkte visa frontmonterade elmotorn. Det är en Hashwing GPS-styrd som du styr via telefonen och kan ha ankringsfunktion och även lägga upp olika rutter i telefonen. Jättesmidigt. Och den har ju också... En väldigt smidig fjärrkontroll. Den ser ut så där. Det är ingen display på den. Men den är väldigt lätt att tyda. När man väl trycker igång här. Börjar motorn att snurra. Och så svänger man den lite fram och tillbaka. Så då är gäddfisket slut för idag. 9 fiskar upp. Riktigt nöjd med det här passet ändå faktiskt. Tyvärr ingen storlek. Men det var riktigt kul att få komma ut. Nya gäddräsen går ju som den ska. Och ni har fått se lite vad vi har i den. Ja. Ja. Så tills vi ses nästa gång. Ha ett riktigt skitfiske. Let's fish.